Vi har start om 5 minuter. 5 minuter till start. Får jag be nummer 6 Lova Lux att åka till inskrivningen? Nummer 6 till inskrivningen. Svingar och de har cirka 100 meter kvar till start. Invändigt nummer 1 Z Hegero som öppnar klart snabbast. Håller täten med 2 Ake, bäst som andra. Utifrån laddar även 7 Ingefaxen med som fjärde 6 Lova Lux. Det är körning mellan 2 Ake, bäst och 7 Ingefaxen. 2 Ake, bäst tar hand om täten, får press av 7 Ingefaxen på utsidan. Med som tredje 1 Z Hegero, som fjärde 6 Lova Lux. Sen har vi 11 Amorin. Snett på dennes utsida 9 Mirakel Valle, ledarskiften är 7 Ingefaxen tar över täten. Kommer upp till 500 meters passering, inleder på en 29,5. Först i andra spår en bit ner med 2 varv kvar, 6 Lova Lux, andra ytter 11 Morin, tredje ytter 9 Mirakel Valle, fjärde ytter och 10-12 mans Olle som har med sig 3 Önnes Frode. Som påbörjar avancemang via tredje spår. Invändigt läge 5 kring Lesche Lättfot. Likaså nummer 8 Cognacs Krångla. 7 Ingefaxen i täten. Vi har på gång via tredje en bra bit ner nummer 3 Önnes Frode. Ryggledaren där har vi 2 Ake Best. Det är när vi når 1000 meter och vi gör det på 1:31,5. På utsidan om ledaren, 6 Lova Lux. 2 Ake Best i rygg på ledaren, 3 på innen 1 Z Hegero. Andra ytter för 11 Amorin. 6 Lova Lux sätter Prester framme på nummer 7 Ingefaxen. Sätter upp farten ordentligt här samtidigt som nummer 7 Ingefaxen behåller kommandot. Så fortsätter 6 Lova Lux att pressa på utsidan. Bakom de här följer 11 Amorin i andra spår. Vi har invändigt läge 2 Ake Best. Dryga varvet återstår. Jorma Kontio leder. 7 Ingefaxen med press alltjämt av 6 Lova Lux. 3 i andra spår en bit ner. 9 Mirakel Valle. Vi noterar galopp invändigt läge för 5 Kringlers Lättfot. 1 Z Hegero är 3 på innerspår. När vi är ute på slutrundan, allt jämnt 6 Lova Lux sätter press på 7 Ingefaxen. När vi ska ut på den bortre långsidan, 6 Lova Lux, allt jämnt. Diskvalificerad med 5 Kringlers Lättfot, Kajsa Frick. 7 Ingefaxen behåller täten, 6 Lova Lux på utsidan. Då kommer via tredje, 11 Amorin. 11 Amorin upp utvändigt. Det är 11 Amorin upp utvändigt här om stallkamraten 7 Ingefaxen också på väg att över täten galopp 6 Lova Lux.
11 Amorin har lämnat konkurrenterna. Vi har 9 Mirakelvalle som provar. Längre ner också nummer 10 och 12 Mans Olle och 3 Önnes Frode. 11 Amorin i täten vid upploppets början. 10 och 12 Mans Olle testar att ta upp jakten, likaså nummer 3 Önnes Frode. Det är när vi har de här inför upplopp med 11 Amorin där framme. Har grepp om det här. 10-12 Mans Olle är uppe som andra. Men det är 11 Amorin som har klart grepp om det här den sista biten in mot mål. Vi har också nummer 3 Önnes Frode där bakom. Men det är 11 Amorin. Resultat lopp 5 V64-2. Här segrade nummer 11 Amorin och Knut Arne Ödegård. 2 nummer 8 Cognacs Krångla och 3 nummer 3 Önnes Frode. Ordningsföljden 11-8. Arne Ödegård, segertiden 30-2. Hederspris. Ja, då ska vi få hos oss alldeles strax, just det, Knut Arne Ödegård. Det var många som trodde på att det skulle bli Ödegårds seger, men de flesta trodde att det skulle vara stallkamraten Ingfaxen istället som skulle fixa det, men det blev alltså Amorin istället. Grattis! Tack för det! Du har en liten härlig supporterklubb här också som ja, har jobbat. Ja, det gamla kända. Ja, så är det verkligen. Kör du punktering, frågar grabbarna här. Ja, vi måste träna lite styrka. Ja. Berätta lite grann om Amorin, vad säger du? Nej, det har varit ett talent hela tiden som jag har brukt god tid på. Och varit lite usikker på hur moralen är, men jag har prövat att ge en fina löp och det funkar. Loppet som det blev idag för din del? Ja, det blev ju helt perfekt, för om det blev fel för den andra så blev det perfekt för dem. Sen till slut då, du såg ut att vinna med 100 meter. Slog du av på takten av dig själv eller var det Amorin som bestämde det? Ja, han var förnöjd med jobbet så då vill han hem. Det ska han vara. Jag tänkte det, stallkamraten, du hade koll på det, Jorma där framme som fick press där framme. Ja, det var lite synd. Han är bäst från ryggen hästen så det var lite synd. Du, planeringen för Amorin här nu då, 4 år gammal här resten av året, hur ser det ut? Nej, jag har ingen tankar på någonting vi startar på så tar vi det som det kommer. Är det så på riktigt? Ja, det är så på riktigt. Okej, okay. Ja, vi följer det i alla fall. Stort grattis. Tack, tack. Ja, snygg seger. Amorin alltså via 64:ans andra avdelning.
Segrefilering får vi av Amorin och Knut Arne Ödegård.